Hey, ja heiti Shinichi, ja kom från Japan och har bott i Japan i nästan hela mitt liv. Men nyligen flyttade jag till Åland, svenska pratande område och Finland, och började studera hos högskolan. Jag klarade svenska provet och blev antagen till högskolan och tar föreläsningar på svenska, men fortfarande har vissa svårigheter, så jag tänkte att jag skulle behöva göra någonting extra. Förutom att det bara tar ett telefon och prata med mina vänner på svenska. Min största svaghet är hörförståelse och jag minns att när jag hade samma problem med min engelska för ganska länge sedan förbättrade jag den genom att prata och förstärka ordförråd. Så jag tänker att jag ska göra samma sak med min svenska också. Ni som pratar svenska som modersmål eller på avancerad nivå är välkomna att rätta mig genom att kommentera när ni hittar grammatiska misstag eller konstiga ordval. I den här videon vill jag tala om hur jag lär mig språk, för när jag säger att jag har lärt mig svenska själv och har aldrig bott i svenska pratande område förut, blir jag frågad om hur jag gör det. Jag vet ju att min svenska inte är perfekt ännu. Och det finns många människor som kan fyra eller fler språk och det finns också många människor som kan lära sig språk själv mycket bättre än mig. Ändå kunde min video vara på något sätt lite intressant för någon som vill lära sig språk själv. Dessutom tror jag att det här är också bra för mig att påminna mig själv hur jag ska lära mig språk. Så jag gör video i alla fall. Idag ska jag prata om fyra allmänna regler som jag försöker följa med när jag jobbar på språk. Första regeln är att man måste spendera mycket tid och räkna tiden med timmar, inte år. Tänk om det här exempel. Om det finns två människor som båda har lärt sig språk i 2 år, menar det inte alltid att de har spenderat samma mängd av tid. Person A har kanske lärt sig språket 2 timmar varje dag i 2 år, vilket blir 1461 timmar i totalt. Person B har kanske lärt sig språket 1 timme 5 dagar per vecka i 2 år, vilket blir bara 520 timmar i totalt. Nu kan man se att det är viktigt att räkna hur många timmar istället för hur många år. Andra regeln är att man måste se till att hålla bra balans mellan olika skickligheter, vilka är läsförståelse, hörförståelse, skriftlig färdighet och muntlig färdighet. Om man bara läser 1000 timmar och inte pratar alls blir man inte bra på språket. Man behöver beakta vilken skicklighet saknas eller är svag och försöka jobba på den istället för att endast jobba på någonting som man redan är bra på. Tredje regeln är också att hålla balans. Man måste titta på balans mellan sin nuvarande språknivå och nivå av lärandel som man lär sig språket med. Idealt borde vad man jobbar på vara lite svårare än sin nuvarande språknivå. Är det för svårt kan man inte följa med. Är det för lätt kan man inte lära sig någonting nytt. Speciellt när man lär sig själv är det extra viktigt att hitta lämpligt material. Den kan vara svårt att hitta, men det är värt att spendera tid. Om man inte lär sig med rätt material kan man inte lära sig så mycket. Fjärde regeln är igen om balans. Det är balans mellan olika sammanhang. Jag känner till 2 japanska människor som kan tyska, men vid vilken sammanhang de pratar tyska bra är annorlunda. En av dem är duktig på daglig tyska. Den andras tyska är tillräckligt bra för att studera hos universitet i Tyskland, men han kan inte beställa bra, till exempel när han går till frisör, för han inte är van vid daglig tyska.
Jag har faktiskt samma problem med min svenska. Utan svenska endast i vissa sammanhang, så jag också måste vänja mig vid många olika sammanhang. Så här är sammanfattning av det här video. Det finns 4 regler att följa när man jobbar på språk själv. Och de är att spendera mycket tid och räkna tiden med timmar istället för år. Och hålla balans mellan olika aktiviteter och hitta rätt material för att lära sig språk med och hålla balans mellan olika sammanhang. Jag hoppas att du har njutit av den här videon. Tack!